Startbilen lämnar fältet, galopp direkt för nummer 8, Pantokrator. Inifrån 1, Holecomb Set. 1, Holecomb Set som tar emot utvändiga 6, King of Twilight. Sedan 3, Calmig Lapener 9, Herakles Set. Ur den första svängen, 1, Holecomb Set har försvarat innerspåret. Har i ryggen 3, Calmig Lapener, längre ner som 2, i andra spår, 4, Global Etalon. Ur den första svängen, ett holkompset kommer till 500 meter. Kilometertiden är 11,8. Galopp ut i tredje spår såg vi för nummer 11, Macahan. Första häst i andra spår alltså nummer 6, King of Twilight. Andra utvändigt 4, Global lettalon. Vi har tredje utvändigt för 2, Baron Tilly. Diskvalificerad nummer 11, Macahan, Erik Adelsson. Sedan som trea på innen, 9, Herakles sett, Fjärde invändigt för 10, Köyper. Fyra i andra spåret, nummer fem Remember Mesus på innen, tolv Önas Spartacus. I täten ett Holcome set, och kommer nummer fyra Global Etalon via tredje, samtidigt som ett Holcome set har varvat på 14,5. Landar först utvändigt, i gör nummer fyra Global Etalon, när vi nu går ut på slutrundan. Andra paret består av tre Kolmig Leipner, sex King of Twilight, sedan i tredje utvändigt, två Baron Tilly, har bakom sig nummer 5, Remember Me på innen som trea, nia, Herakles, sett Strax ut på den sista, bort och långsidan. Dryga 700 meter till mål av årets upplaga, Conny den V pokal. Leder gör nummer 1, Holecomb sett som kommer till 1500 meter på kilometertiden 13,3. Nu till attack v tredje spår nummer två, Baron Tilly har med sig nummer fem, Remember Me. Men ett, Holecomb set, leder in i slutsvängen. Fyra, Global, Alon utvändigt i tredje spår nummer två, Baron Tilly. Fortsätter rygg på ledaren nummer tre, Kolmig, leitner i andra spår 6, King of Twilight längre ner i spåren, även nummer 5, Remember Me. Men strax inför upplopp, ledning för ett, Holecomb set. Ett Holkomset, två Baron Tilly provar en bit ute i banan. Ett Holkomset, här kommer med två Baron Tilly och utmanar. Ett Holkomset galopperar, galopp för ett Holkomset. Då är det defilering sista biten för Baron Tilly.